Nu så ska vi få höra historien om Sveriges värsta seriemördare. Det handlar om barnamörderskan Hilda Nilsson. Hon tog emot fosterbarn i början på 1900-talet för att sen göra sig av med dem på det mest bestialiska sätt. Vi får nästan lov att varna känsliga tittare innan vi börjar berätta den här historien. Välkommen Cecilia Dyringer, känd radioröst, programledare för Petri Historia. Tack så mycket. Ja, det är läskigt det här. Ja, det är det. Det är en hemsk historia. Det är en hemsk historia. Mm. Ja, vem var Hilda? Ja, Hilda Nilsson, hon är förutom att hon höll på seriemördade, som de flesta inte höll på med, så är hon faktiskt en ganska vanlig människa. Ganska genomsnittlig typ i sin tid. Liksom. Hon föddes i slutet av 1800-talet och det är under 1910-talet som hon liksom pikar på sin mordkarriär, eller vad man ska kalla den för. Och hon är en arbetarklasskvinna, kommer från en arbetarbakgrund, gift med en arbetarman, bor i en ganska genomsnittlig stad, Helsingborg, på Bruksgatan. Hon är ju känd som änglamakerskan från Bruksgatan. Och de har det ganska knackigt. De har rätt mycket skulder som de har dragit på sig. Så de behöver hitta en ny extra inkomst. Och då finns det ett jobb som passar Hilda ganska bra. Och det är att bli fostermamma. Mm. Då kanske man ska påminna sig om kvinnornas situation där i början på det här på förra seklet. Det kan man tänka, för det är ju väldigt många barn som behöver ett fosterhem. Och det är ju för, inte för att de är föräldralösa, utan för att de har föräldrar som har begått lagbrottet hor. Det låter ju otrevligt. Och det har liksom ingenting att göra med att sälja sex, som man kan tänka idag. Utan det är helt enkelt allt utomäktenskapligt sex. Och har man då blivit gravid av det här utomäktenskapliga sexet, vilket ju händer lite nu som då, då är det ju kvinnan som står där. Liksom. Och det är väl inte lagbrottet i juridisk mening som man är liksom rädd för, utan det är ju snarare det att man har dragit på sig en fruktansvärd skam. För det är oerhört skamligt att vara ogift mamma. Mm. Och oerhört svårt att försörja sig också. Ja, det är ju i princip omöjligt om man är en arbetarklasskvinna. Vilket då ju många är. Och det är kanske lite svårt för oss att tänka idag att det är så himla... Idag är ju ingen grej att vara ensamstående morsa. Liksom. Det är ju 100 år sedan känns ju ändå inte... Nej, det är inte länge sedan alls. Långt borta. Det är liksom precis i skarven mellan liksom den gamla onda tiden och den moderna Sverige på något vis. Det är ju här i den här tiden som allting händer nästan. Demokratin är på väg och dödsstraffet är på väg bort. Och liksom det börjar bli ett modernt Sverige, men det är fortfarande mer eller mindre ett u-land faktiskt. Mm. Så de här stackars mammorna då som har blivit på smällen och står där med sina barn, de måste ju vända sig någonstans för att det finns ingen kommunal barnomsorg. Och då kan man vända sig till ett fosterhem. Till exempel till en sån som Hilda. Och det är ju ett hemskt, bara att lämna bort sitt barn måste ju vara hemskt. Jag tänker att man har väl samma föräldrainstinkter då som nu. Mm. Man inte vill lämna bort sitt lilla barn. Och när man kommer och ser de här fosterhemmen som finns, det är ganska ofta... De här fostermammorna får ju en slant för att ta hand om barnen, men de får inte mycket pengar. Så om man ska kunna försörja sig på det, få lite liksom rull på ekonomin, då måste man ta emot väldigt många barn. Och när man kommer in i de här hemmen, man kan ju tänka sig hur det ser ut där. Det ligger liksom, jag ser framför mig spädbarn i långa rader och barngråt och liksom unket. En liten tuss med sprit i munnen kanske. Ja, men kanske en liten tuss med sprit för att få tyst på eller undernäring av olika grad och smutsigt och liksom mörkt och mörket. Så. Ingenstans där man vill lämna sin lilla, liksom, sitt lilla barn som man har fött. Och då känns nog Hilda som ett ganska, ja här är hon ju, hon känns nog som ett ganska bra alternativ. För om man pinglar på dörren hemma hos henne på Bruksgatan, då får man träffa henne som ser ut att vara... Ja, hon är hel och ren, verkar rekorderlig och pålitlig. Hon har ett välstädat och fint hem. Hon har en man som har ett jobb. Och sen har hon två stycken fosterbarn som är i 4-5-årsåldern. Så där. Två killar som är välnärda och mätta och glada. Liksom. Ser pigga ut som barn ska göra. Då tänker man nog att här kommer nog mitt barn och får det ganska bra. Men då tänker man fel. Precis. För vad gjorde Hilda med sina fosterbarn som lämnades? Efter att hon hade fått hem dem, det kunde ta lite olika lång tid. Ibland kunde det gå direkt och ibland så kunde det ta lite längre tid. Så gjorde hon processen ganska kort. Och i många av fallen så tog hon fram sin balja av zink, en sån här tvättbalja, som hon fyllde med vatten. Och sen så la hon barnet på mage i den här baljan. Och sen ställde hon en tyngd ovanpå, kanske var en tvättbräda eller en kolhink eller något sånt. Och sen gick hon ut ur rummet tills hon var säker på att barnet verkligen var dött. Ja, här ser vi de mordredskapen som användes. Mm. Hur många barn tog hon av dagar på det här förskräckliga sättet? Vi vet att hon har tagit livet av minst 8 barn. Hon har tagit emot minst 10 fosterbarn.
Men det är ju inte riktigt, alltså det här är ju ingen verksamhet som myndigheten alltid har koll på, utan det kan ske liksom under bordet sådär. Så att många av de här barnen vet ju myndigheterna inte ens om att de finns. Och det är därför hon kan komma undan med den här fruktansvärda verksamheten. För att det här är verkligen samhällets olycksbarn som hamnar hos Hilda. De är längst ner på botten. Och det är nästan ingen som frågar efter dem. Mm. Så på så vis kan hon liksom... Så kan hon göra på det här sättet och komma undan med det. För sen stoppar hon ju pengarna i fickan liksom. Men en dag så blev den här förskräckliga hemligheten offentlig. På vilket sätt gick det till när hon avslöjades? Ja, precis. Hon kunde ju, till slut så var det någon som frågade efter sitt barn. Det var en mamma som hette Blenda Henriksson som hade lämnat sin lilla son Gunnar till Hilda. Och Hilda hade ju mördat Gunnar. Så när Blenda sen kom och ville få träffa Gunnar, för hon hade faktiskt avtalat att hon skulle få behålla kontakten med sitt barn. Det var långt ifrån alla som ville göra det, eller kunde. Då kunde ju Hilda liksom inte skrämla fram Gunnar, för han är ju död sedan länge. Så ja, hon Hilda trodde inte att Blenda någonsin skulle komma tillbaka? Eller? Hon tänkte nog att det där kommer inte hända. Och så tänkte hon väl kanske jag drar några undanflykter, för hon kunde ju säga att nej, men Gunnar har flyttat iväg till en familj på landet. Och nu sa hon att Gunnar, eller den här familjen skulle flytta till Norrland, sa Hilda. Men Blenda, hon liksom gav sig inte riktigt, så då drog till slut Hilda till med att säga, men Gunnar har tyvärr dött, han har fått kikhosta och dött. Och det vill inte liksom Blenda gå med på, så då säger hon så här, men jag vill se dödsattesten och jag vill se var han är begravd och sådär. Och det kan ju inte hon, Hilda kan liksom inte visa det, så då går Blenda till polisen och så nystas hela den här härvan upp. Så då kommer liksom vittnesmålen strömmar ju in, dels av då mammorna som har lämnat sina barn till Hilda och sen aldrig fått se dem igen. Och grannarna som berättar att de har liksom känt en sån här fruktansvärd stank från tvättstugan. För det var där hon sen tog ner de här små barnliken och sen brände dem i tvättstugans ugn. Som man då skulle använda för att värma upp tvättvattnet. Vad gjorde hon med det som blev kvar som inte brändes upp? Ja, det här, grannarna berättar att man har hittat liksom tygbylten med förkolnade benbitar så där, som kunde ha tillhört barn. Hon grävde ju ner resterna också. Ja. Hade hon några samvetsbetänkligheter, Hilda? När hon väl åker dit... För hon åker dit så sjunger om det. Liksom. Hon hamnar ju inför detta och sätts i finkan. Då visar hon stor ånger. Sen vet vi ju inte. Vi kan ju liksom inte fråga Hilda. Jag tycker att den här historien får en extra dimension just idag när Irland röstat igenom en friare abortlagstiftning. Mm. Vilket ju är en historisk händelse också. Mm. Där kvinnor har tvingats åka utomlands och kvinnor har dött i sviten av komplicerade tillstånd när de inte har fått abortera och så vidare. Nej, precis. För det här är ju inte en historia. Man kan ju tycka att det här är en snaskig historia om en ensam galning. Och det är det ju på ett sätt. För att hon, jag menar, man kan ju inte vara helt hundra ifall man gör på det här sättet med 8 barn. Och sen är sådär helt kallsinnig inför och tar emot fler och fler och fler. Men det är ju egentligen en berättelse om Sverige i början på 1900-talet. Och vad det är för sorts samhälle som skapar system där kvinnor tvingas lämna bort sina barn för att det är så skamligt att vara ensam mamma och för att man inte kan försörja sitt eget barn. Och ett samhälle som skapar system där de allra svagaste, de här barnen, går under, verkligen mosas. Skulle man kunna tänka sig att Hilda tyckte att de gjorde de här kvinnorna en tjänst till och med? Istället för att de gick till något annat, någon annan änglamakerska där barnen kanske dog av undernäring eller att de fick sjukdomar och så vidare. Jag vet inte om hon tänkte så, om hon tänkte att det här är någon slags aktiv dödshjälp. Men, för det är ju det som är det sorgliga här. Det finns ju verkligen noll vinnare. Hilda är ju inte ensam. Hon är ju inte den enda änglamakerskan. Det finns ju fler exempel. Men de som har... Den klassiska änglamakerskan är ju någon som tar emot barn och sen vanvårdar ihjäl dem. Man ger dem för lite mat och sådär. Alltså, alla är ju offer för ett liksom patriarkalt samhälle där. Fanns det någon efteranalys? Kunde man redan då säga så här, det här var förskräckligt och det kanske betyder att vi måste ändra på systemet? Ja, det kommer faktiskt en lagändring några år senare som gör att det här systemet omöjliggörs. Och det börjar ju faktiskt, under 20-talet så kommer ju nya lagar. Och sen kommer ju, Hilda hon åker ju dit och hamnar inför rätt och döms till döden. Men Hilda ska benådas. För det här är ju också en tid när man börjar tänka att dödsstraff är inte så jättebra. Så att vi smyger ju in i den här nya tiden just vid det här tillfället kan man ju säga. Och man kanske kan tänka att Hilda, det som uppdagas här med de andra änglamakerskan och henne kan skjutsa på den här nya lagstiftningen och de här nya tankarna. Absolut. Mm. Ja, det är en förskräcklig historia, men den säger ju någonting också om vår samtid på många sätt. Ja, och det är ju en historia också där männen är helt frånvarande. De här papporna
Alltså har man, är man kvinna och har blivit gravid utan att vara gift, då står man ju där med magen och barnet och skammen. Men är man kille så kan man ju liksom bara säga tack och adjö och dra. Mm. Så. Och en situation som många kvinnor också internat, ute i världen fortfarande absolut lever med. Visst är det så. Ja, vad spännande. Du är ju, hon blev benådad. Hon blev benådad, men... eller hon skulle bli benådad. Men det visste hon inte om och hon fick aldrig veta det heller. För Hilda slutar sina dagar i sin fängelsecell där hon har hängt sig innan hon fick veta att hon blev benådad. Och om hon nu hängde sig för att hon var rädd för avrättningen eller om hon begick självmord för att hon inte kunde leva med sig själv, den hemligheten tar ju hon med sig in i graven. Mm. Cecilia Dyringe, vad roligt att du kom hit. Grattis alla dina elever som har det som historielärare också. Det skulle man ha velat ha. Man kan ju lyssna också på P3-poddarna också. Ja, P3 Historia, precis. Ja, precis. Där lär man sig väldigt mycket. Det brukar jag göra tillsammans med min dotter faktiskt. Men vad härligt att höra. Det är jag glad för. Kan man gå och googla sen och ta sig vidare lite grann. Det är det vi tänker, en inkörsport till tyngre historiemissbruk. Ja, det är så det heter. Ja. Jag hoppas att du kommer hit igen med någon annan historia någon annan gång också. Det var jättekul. Tack så mycket.